Och ett av de bra initiativen är ju DigiD, ett projekt som verkligen imponerar med sitt engagemang. Hos er blandas ju traditionella studiecirklar med nya spännande initiativ. Jag tänker till exempel på era IT-ambassadörer där unga får chansen att lära sina äldre släktingar IT. Ett projekt som har visat sig fungera allra bäst för äldre som har sina rötter utanför Sverige. Där både teknisk ovana och problem med språket har varit ett hinder för att lära sig använda tekniken. Eller ta digital teatern, ett annat utmärkt initiativ inom DigiDel där IT används för att göra teatern mer tillgänglig för människor med olika former av funktionshinder. DigiDel är